Alien Isolation. Ja, oh, jag önskar jag hade dubbla skärmar. Det hade blivit så mycket enklare. Men det tänker jag skaffa. Oj. Oh, darn. Just det, här är vi. Oh, ja. Det är ganska intressant faktiskt. Jag gjorde lite progress som jag inte visar för er. Men, vad var det nu igen? Space, ja. Men det var ganska enkelt egentligen, för de brydde sig verkligen inte. De här grabbarna brydde sig inte typ ett dugg. De typ står där och sen bara står de typ omkring. Det jag inte gjorde, då gick jag in dit. Råg fram där ni ser hålet. Jag gick dit, ja. Oj. Tror ni jag hinner? Jag tror jag hinner. Och jag hann. Jag planerar att göra lite data. Okej, då ska jag bara liksom typ... Monitoring hall. Oh. Just det, här var det. Hit kom jag. Det var hit jag kom. Det visade jag inte för er. För det är liksom... Jag diggar att du är tyst när du gör det där. Hej, I'm over here. Tror inte att du kan fokusera på. Hej, hur är det? Ja, det är bra. Det är liksom, jag var här i hörnet och pratade med dig. Ja. Mitt namn är Ruben. Ja, Ruben. Och jag är här bland för att prata med dig. Fast nu ska jag inte störa dig, så jag gömmer mig. Ja. Hej då. Alltså, jag är ju rätt mysko, ja. Jag ska ta mig dit nu. I guess. Jag vet inte var den här robotsnumret tog vägen. Vi gör såhär. Här gömmer vi oss. Och så. Okej, det där inne är. Dit ska jag. Dörrar! Klättra in! Jaha, nu har jag hittat lite tro. Sevastopol, this is well. Sevastopol, this is Weyland Yutani Executive Administrator Nina Taylor, confirming receipt of your transmission. I'm a member of the team assigned to collect the Nostromo flight recorder. The black box in your possession is of primary importance to Weyland Yutani. Under existing corporate agreements, we should remind you that you must not attempt to read its contents, nor disclose its presence to any third parties. We'll be with you soon. Private message from Marshal Waits will follow. Ja, nu har jag typ gjort så. Shit, vad mycket rök! Men någon som så hårdrök i pipa bak i typ på baksidan av så här byggnaden. Fet rök i pipa. Där är jag. Ja. Revolvern, tack. Jag vill inte... Jag vet inte vart jag ens är. Var det inte där jag... I vilket fall, jag hittar en save station. Spawning splats.
är jag då? Där är jag. Där. Vad ska jag göra? Use vänster pil, höger pil to balance values, return to confirm. Jag fattar inte. Press matching move keys when the circuit is active. What? Oh! Samuels! You're alive! It's Ripley! Ripley! Taylor, it's Ripley. We were getting worried. Made it! Where are you? We're at a transit station now. It's right by medical. Okay. Samuels, listen to me. It's not safe here. Siegson's got this place locked tight. Their goddamn androids are killing people. That's impossible. It's contrary to primary synthetic programming. I've seen it, Samuels. I guess Siegson's got a different idea about synthetics. And there's something else here. A creature. It's big and it's lethal. Ripley, slow down. A creature? It's a life form. An unknown type. Some kind of alien organism. It's extremely dangerous. You and Taylor Ripley, need to make... Taylor is hurt. She was injured by debris during the crossing. How bad? I can't move her. I need medical supplies. We need to treat and pack the And injury. The Torrens? The radio is broken. I can't contact Verlaine. We're on our own. Shit. Okay. Shit. I'll come to you. Keep your eyes open. I'll send a transit car to you. Säg fort! Shit! Fort! Vad skulle jag göra? Set the transit check. Vad ska jag göra? Okej, på med fikonämpen. Check. Ah! Vad ska jag göra? Run through Seagum's comms to escape. Seagum's comms. Comms control. Run. Return. Aha. Through Seagum's comms. Shit, mate. Darn, jag måste ta mig där igen. Vänta!
Gå då! Men det är androids överallt ju. Där är ju en android. Ja, måste jag gå här igenom? Måste jag gå... Snubbe. Vänder du dig om nu, då dör jag. Vad så du vet. This is Central Communications. Seeks an employees only. Some reason just that I'm... Nej, jag tror jag tar och backar ett steg. Alltså jag kommer springa. Du, tro inte att du kan ta mig. För jag kan faktiskt springa och ta upp den här. Haha! Did it great. Did it great, man. I did great. Nu ska jag börja med att ta reda på datebot. Det är en ganska bra bait. Just det, där var han. Ta lugnt. Okej. Förlåt mig. Ursäkta mig. Jag ska bara... Oj. Det var fel. Va? Ja, jag ska in hit. Och så där. Ja. Save, save game. Yes, I would like to save the game. Helt okej. Okay. Jag vill save spelet. Vad så du vet. Men det är ju faktiskt ändå rätt okej att springa omkring här och bara liksom vara omkring här. Ja. Okej, vart är det nu jag ska? Åh. Där är ju en alien. Ja, men jag kan ju sösa lite här. Eller vänta. Nej. Vänta, jag ska ju... Alltså jag måste säga, det kommer bli grymt svårt att... Hörde? Här händer ingenting. Nej. Ingenting händer här. Hej! Hej! Hej, du där! Kan vi inte liksom... Dra en...
Vänta, jag ska bara tvärkika. Vänta, här kunde man ju gå runt, ja. Eller? Kunde man inte det? Arre. Hej! Hoppsan! Här fick jag kanske inte vara. Ursäkta. Jag bara gör så här. Att jag liksom rör på er. Rör på dig. Varför gör jag så här? Det här, det här. Ja, det här hit. Alltså, förlåt. Jag bara stör lite. Du, det här går ju bra. Jag är ju fett mycket progress. Vi gör nog det här till en kortare episod. Det här får vara grejen. Ja. Men då gör vi så här. Vi syns i nästa episod. Ja. Hej. Ses.